morgon från mig. Klockan är 10.22 en fredag morgon. Jag är här med min hund Hugo. Jag ska käka frukost, smultrondryck, och boy och tre leverpastejmackor. Det var de enda som fanns kvar, så jag hoppas jag orkar. Ni kanske undrar varför jag inte är i skolan, varför jag ser ut så här, varför jag har sovit inne på soffan och varför det ser ut så här. Jag vet att jag låter lite förkyld. Jag tror jag börjar bli förkyld igen och jag orkar verkligen inte det. Men jag har fått nackspärr. Igår natt så vaknar jag av att jag sitter fast med mitt huvud. Jag sitter fast så här och kan inte röra det någonstans. Alltså jag var helt fast i nacken. Det var liksom som en ståltråd som gick här. Jag vaknar av att jag bara skriker och gråter och min pojkvän, han vet inte vad han ska göra. Jag får hämta pappa, eller vi ringde till pappa då. Så fick han komma ut och vi fick googla på vad det kunde vara och det visade sig vara nackspärr. Så jag har varit hemma från skolan igår torsdag och idag fredag för att vila ut. Idag är det mycket bättre, men jag kan fortfarande inte röra ordentligt på mitt huvud. Hitåt är det lite svårt. Men hitåt så är det lugnt. Men det är ju här det sitter min nackspärr, i vänster sida. Så jag har varit hemma och vilat nu och det är verkligen välbehövligt. För att jag har så himla ont, så jag hade ändå inte kunnat göra någonting i skolan. För att jag kan inte göra några hastiga rörelser liksom. Och jag har allt mitt plugg hemma, matte och jag har datorn och jag har böcker. Så att jag klarar mig och jag pluggade hela dagen igår. Så att jag tror att det är bättre att jag är hemma och vilar och pluggar hemma, för jag gör ändå mer hemma än vad jag gör i skolan. Så det är det som händer, och jag tänker att jag ska vlogga idag. Och om ni har sett den här jättefina toppen som jag har på mig, det är faktiskt en sport-BH som är lite längre, vilket jag älskar, med spaghetti. Nu kan ju inte jag visa här bak, men den har såna här trådar i bak. Den här videon är nämligen i samarbete med I Can I Will. Och senare i vloggen så kommer jag att visa lite träningskläder ifrån dem. Och dela ut en rabattkod till er. Men jag tänker att jag gör det lite senare, för att nu är nacken inte jättebra. Och jag vill göra lite övningar och sånt där först. Så nu ska jag käka frukost och kolla på Jocke och Jonas vlogg. Hur kött är inte Hugo när han ligger där uppe? Ni kanske undrar vem Hugo är, för ni har ju inte sett honom så mycket. Men vi har faktiskt haft honom i 7 år, tror jag. Och det är min stora systers hund, så att det är därför han inte alltid har varit hemma. För att han har varit hemma hos henne. Men nu så har hon börjat jobba och hennes kille jobbar. Och deras barn går på förskolan, så det blir lite så här svårt för dem att ha Hugo. Och annars var de tvungna att sälja honom, och det vill vi absolut inte. Så att vi har Hugo tills de flyttar och det blir bättre och sådär. Så att det är därför. Men det är ju inte så min hund liksom. Jag ber verkligen om ursäkt för att jag gör samarbeten ibland. Men i vissa perioder så blir det inga samarbeten alls. Och i vissa perioder, liksom nu är det inför Black Friday och jul. Och då kommer det mycket samarbeten. Och jag vill bara att ni ska vara medvetna om det. Och sen att jag gör liksom inte samarbete med företag som jag inte kan stå för, utan många företag har jag samarbetat med innan, eller som är så här regelbundna samarbeten som jag måste lägga upp. Och är det ett nytt företag som jag älskar, det är självklart att jag vill tipsa det till er, så att det är därför det kommer lite samarbeten. Så jag var inne på toa och skulle borsta tänderna, och sen så bara märker jag det här. Hej gubben. Alltså han kryper alltid ner under liksom täcken eller under filtar. Alltså han älskar det, att gömma sig, men det är ju läskigt för att jag höll ju på att sätta mig här. Men sen så insåg jag att det ligger någon busunge här. Jag blev nyss ihjälskrämd. Han satte någonting i halsen och kräktes lite, så att han får gå ut nu. Och undrar om det finns en hjärt- och lungräddning för hundar och djur och så. För att jag skulle vilja lära mig det ifall det skulle hända någonting. Plus att Hugo har epilepsi. Vilket gör att skulle han få ett epilepsianfall måste man sticka en spruta i honom. Och det vill jag gärna också lära mig nu när jag har hand om honom ibland. För att han kan ju dö annars. Men nu är han ute och bajsar. Eller ska bajsa. Vi är ute och går nu, klockan 12:30. Jag vet inte vad han gör nu.
ska vi leta någonstans och kissa eller så. Men vi är ute och går i alla fall. Och han har blivit bättre nu. Så, klockan var 12:30. Alltså jag vet inte, jag är så jävla snurrig. Men det verkar gå bra med honom. Han får luft och sådär nu. A few moments later. Nu ska jag visa lite träningskläder i samarbete med I Can I Will. Och jag har fått hem 6 plagg som jag har tänkt att visa för er idag. Och jag har även en rabattkod till er så att ni kan shoppa på deras ordinarie priser. Koden är HELL15, ger er 15% på allt som är ordinarie pris, vilket är sjukt bra. De 2 första plaggen är först och främst den här sportbehån som är lite längre och som har spaghetti, liksom, vad ska man säga? Här ser den ut i bak, jag kan inte riktigt visa ordentligt för att jag har ju nackspärr då, så jag kan inte röra mig hur jag vill. Till dessa så matchar jag ett par helt vanliga svarta, där det står I can, I will. Och det jag gillar jättemycket med de här byxorna är att det är liksom resår, så att de sitter åt här. Och de här är lite högre i modellen, de går upp till min navel. Har något mönster här som ni ser, det är så svårt att visa svart, men de är jättestretchiga, normala i storleken skulle jag säga. Och det står även på deras hemsida om de är normala i storleken eller går upp en storlek eller tar den minsta storleken, lite sådär. Så att det är sjukt bra. Och ja, men det här är de 2 första plaggen och allting finns länkat ner i beskrivningen om det är någonting som ni vill shoppa. 2 till plagg, också svarta. Det kommer en färgkombo sen så att ni vet. Men jag tänker att det var smart att ta det här till. Och först så har vi en sån här långärmad liksom träningströja. Vilket jag tycker är så himla skönt när man kanske går till gymmet eller vad som helst. För att jag vill inte riktigt svetta ner min vanliga tröja som jag kanske har på mig dit och sådär. Så att den här är så himla snygg, en helt vanlig svart med sån här träningsmaterial och så står det I can, I will här uppe. Och superbekväm, sitter fett bra. Jag har vikt den lite men därför att jag vill att ni ska se shortsen ordentligt. Shortsen ser ut så här. De har en liten snygg sån här glansig liten grej här. Jag vet inte vad det är till för men den är där. Och sen här nere står det I can, I will men ni kanske inte riktigt kan se det. Men så här ser shortsen ut framifrån. De sitter fett bra, de går liksom ner under rumpan. Och då tänker ni kanske varför jag ville välja shorts. Och jag ska ju till Thailand som ni vet i januari, 1 januari åker jag. Och jag och min kille vi kommer ju att träna för det finns gym på hotellet. Så att perfekt outfit att ha de här shortsen till den sportbehån jag visade innan. Alltså man blir ju taggad på att träna när man får nya träningskläder. De 2 nästa plaggen är dessa dyngsnygga aprikosa setet. Eller aprikos, jag tror det är aprikos. Lite rosa orange. Sitter som en smäck. Skulle kunna tagit en storlek större på dessa plaggen för att byxorna är lite låga och de sitter väldigt tight så jag skulle kunna ta en storlek större på dessa. Samma sak med toppen men det sitter bra och jag älskar när sport-BH sitter åt. För att jag har ju lite större bröst och eller större bröst men jag har lite bröst och jag tycker att det är väldigt jobbigt när BH:n inte sitter fast liksom tight för att då gör det ju bara ont när jag tränar eftersom de hoppar överallt. Men annars är jag supernöjd, supersnygga kläder. Ni kanske ser att jag har mörka trosor på mig. Jag hittade inga ljusa så att jag fick ta dem som skulle synas minst. Men så här ser sättet ut, jag tycker att det är så himla snyggt. Glöm nu inte min rabattkod för guds skull för att då kan ni shoppa en massa. Men det var det här lilla samarbetet. Nu hoppar vi tillbaka in i vloggen. Klockan är 2:10 och jag har sminkat mig, inte för att jag ska göra någonting utan bara för att jag har alltså jag är väldigt rastlös och jag försöker ju göra övningar med min nackspärr och då kände jag att sminka mig var jätteskönt för då fick jag liksom röra på axeln och sånt där. Jag sitter liksom inte helt still när jag sminkar mig och får vrida och vända på huvudet så här. Så att det var jätteskönt att bara få sminka mig lite och jag kopplar bort när jag sminkar mig för att jag tycker att det är så himla roligt. Jag ska ta lite highlighter också. Jag använder Mary Luminizer och en borste från Luxie som heter Medium Fan. Och jag gillar inte riktigt att ha
så mycket highlight. Jag var där förr, men jag vill helst bara ha ett litet glow som ser typ naturligt ut. Jag vill se lite glansig ut om man säger så. Typ lite på näsan så här bara. Lite här. Och en sak jag älskar, det är hakan. Bara för att då ser man så här, hakan blir lite större. Jag har en ganska liten haka. Så jag gillar att ta lite så att det glänser där. Jag tycker det är jättefint, jag vet inte varför. Ser lite glansigt på hakan. Jag har i alla fall sminkat mig lite grann. Jag tänker inte göra något med mitt hår för att jag ska ändå duscha det ikväll. Så att jag bara låter det vara helt oborstat och ofixat. Jag skiter faktiskt i. Det här är mitt naturliga hår. Aha, jättelockigt, men så får det vara. Och där ligger Lusan. Han tittar på mig nu. Jag har kollat på Tjafs på YouTube. Och jag måste bara säga att vad är det för program helt ärligt? Alltså jag tycker att det är ett jättebra koncept liksom att de tar in ungdomar och alltså som får tjafsa med varandra och sånt där. Men helt ärligt, de kan inte ta in 8 ungdomar som har liksom samma åsikter har de absolut inte, men som liksom för det första så finns det knappt några som helst som typ är pålästa i programmet. Alltså det finns kanske en person som är jättepåläst om politik. Jag vet bara inte, det är så himla konstigt. Det finns liksom ingen som är påläst, det finns inga som, de diskuterar, de är snorungar som diskuterar, alltså verkligen. För att de bara skriker på varandra, ingen får prata till punkt, de lyssnar inte på varandra. Alltså, man måste lära sig tjafs om man ska vara med i ett program som heter tjafs. Alltså what the fuck. Jag kommer snart att lägga upp en vardaglig sminkrutin, så då kommer ni få se. Eller jag kommer inte så här, jag kommer typ att göra den här looken som jag har idag, så att ni får vänta med det här i några dagar, så kommer det, jag tror det kommer nästa vecka en sån video, för att det är ett samarbete, men där behöver ni inte bry er om, för det är en vanlig sminkrutin, men jag kommer bara använda produkter och ge en rabattkod. Men hur som helst, jag vet inte riktigt vad jag ska göra, jag tänker att jag ska redigera den här videon och se vad det blev, och sen så får vi se om jag avslutar vloggen nu eller om jag avslutar vloggen sen när min pojkvän har kommit hit. Jag tror att jag ska avsluta vloggen snart. Men jag ska redigera den här videon nu. Sen ska jag plugga lite. Så att jag går in nu och släpper ut Hugo lite. Alltså jag släpper ut han hela tiden. Men jag vill verkligen att han ska vara ute. Så han slipper ligga där hela tiden. Ja. Ska vi gå ut? Ja, det ska vi verkligen. Aj.